Vad innebär följande förändringsfaktor? Och då har jag 0,75 Jag gör om det här talet då som är i decimalform till procent. Och då blir det 75% Procent Prozent betyder ju hundradelar och 0,75 det är ju 75 delar. Och så sen tar jag de här 75% procenten och tar bort 100% procent. Kom ni ihåg när vi gjorde om ett tal i procentform till en förändringsfaktor? Så tog vi och la till 100% och nu drar vi bort de här 100% och Då blir det minus 25% och Det här betyder då, eftersom det är ett minustecken, en minskning Så svar här En minskning Med 25 procent.